på kanal. Ja, jag var hemma en sväng och fick mig någonting torrt på kroppen och någonting varmt i magen. Jag blev väl ungefär 3 timmar idag och det är skitväder och då stannade jag inte och gjorde en massa jävla joll, utan det var bara piska på. Det var inte det jag skulle prata om. Ausländeraus. Det var väl, vad hette han? Sverigedemokraten Daniel Lång. Var det? Jag finner det lite komiskt. Att så fort det är någonting. Så fort det är minsta sak, mening, andetag som en sverigedemokrat gör, då jävlar anamma är liberalerna där och piper, gnäller, studsar, flyger, far och spyr galla och tabbar fan allting. Och nu är det ju, det är rasism och det var ju rasistlåten. Nej, den är inte rasistisk. Den låten kom i början på 90-talet och jag för mig en folkvisa. Den är gjord av i Tyskland. Sedan, eller om det var österrikisk folkvisa. Skitsamma, den gjordes i alla fall i början på 90-talet. Och den är främlingsfientlig, ja. Men den är fan inte rasistisk. Det är en enorm skillnad där. Den där låten är ju då kort översatt ungefär utlänningar ut, utlänningar ut. Och egentligen, vad är det som är så jävla provocerande med utlänningar ut? Om vi tar den här lilla jämförelsen, att någon står och gapar och skriker utlänningar ut, utlänningar ut, utlänningar ut. Och så tar vi den där jävla bunken. Är inte det hon heter? Nej, Kunke heter hon. Alice Bah Kunke. Kunke. Jävla namn. Skulle fan vara en lag på att de är tvungna att heta någonting normalt som Svensson eller liknande, för fan. Jävla klick språk. Hon stod ju för fan och gapa och skrek om att jag ska säga klimatet så många gånger jag hinner. Å ena sidan kan man tycka att ja, men det var då, det är inte så farligt om folk sitter och gapar och skriker om klimatet. Men i den andra änden så måste man ju också tänka på att om det är provocerande att säga ett ord, eller fler ord, så är det faktiskt ganska provocerande att säga klimatet, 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 klimatet. När det finns folk som drabbas av den politik som de här människorna för. Och det är ju samma sak med SD, det är därför som Aftonbladet, Expressen, Dagens Nyheter och annat jävla löst av och skit som dessutom är skattefinansierade. Hoppa på dem. För att det finns politik som SD driver som påverkar en enskild individ. Där ska vi vara väldigt klara över att det finns en stor skara människor som bara åker till sitt jobb och bara vill jobba och vara i fred. Som får skattehöjningar, som har fått jättehöga räkningar på grund av den inflationen som Miljöpartiet har varit med och skapat. För det är deras politik sedan 8 år tillbaka som har fört fram det. Och att då konstant gapa skrika klimatet, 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 klimatet. Istället för utlänningar ut, utlänningar ut, utlänningar ut. Det blir ungefär samma sak. Då måste jag ju faktiskt säga att Alice Bah Kunke säger ett ord hela förbannade tiden. Lägger inte fram någon argumentation eller någonting som har vidkommande för att väljarna ska verkligen välja MP. Därför jag frågasätter det här valresultatet lite grann här, att vad är egentligen som har skett? Jag är övertygad om att saker och ting inte alls har gått rätt till, men det kan vi ta en annan gång. Däremot så må man ju faktiskt säga att Sverigedemokraterna har ju mött all kritik. De har
mött väljare, de har mött motståndare med väldigt bra argumentation och dessutom rimliga begrepp med sakerna. Och vad de vill utföra för någonting i EU. Vad de vill ha EU till, helt enkelt. Medans Miljöpartiet och det andra lösa jävla drabbelpacket där i vänstern, de verkar ju tro att EU är till för att härska och söndra och förstöra folks levande. Riktigt. Och jag är inte rasist eller nazist, fascist, främlingsfientlig på det sättet när jag säger att det borde finnas en lag som förbjuder att man har massa jävla konstiga namn. Det handlar om nationalism, patriotism, att man är intresserad av att det svenska språket för helvete blir kvar i Sverige. Och att vi pratar just svenska. Sen får folk som är här tillfälligt heta vad fan de vill. Det skiter jag i. Men ska du bo här och ha svenskt medborgarskap, då ska du ta med fan heta någonting svenskt också. Då ska du äta svensk mat. Och framförallt ska du äta fläsk. Då ska du hålla käften och bete dig. Dessutom, där så har vi vad MP lyckades med. Bada i en fontän på Sergels torg. Det ger Stockholms stads gatunhet en nota varje år på minst 75 till 100 000. Varje gång studenter är där och studsar omkring. Varför? Jo, det är för att i botten på den där fontänen så sitter det glaskupor. Och de går sönder. Jag tycker inte att det är okej att man ena dagen hoppar på sverigedemokrater eller liberaler, moderater, KD eller vad fan nu är för någonting. Och andra sekunden så tycker man att åh gud vad bra att MP studsar omkring i en fontänjävel. För det första så finns det ingen lag emot själva badandet. Nej, det gör det inte, men det är störande på allmän plats. Och dessutom om du sätter ner foten på den där och förstör den där glaskupan så är det vandalisering. Och egentligen om man ska hårdra lagtexten som jag har suttit och läst så är ju också då vattnet i sig. I och med att man tillsätter inte en massa rengörande produkter i det här vattnet. Utan det är fågelskit eller allt möjligt. Men du förstör själva habitatet om vi säger så. Därför blir det också en skadegörelse om en polisman ser dig. Så att, ja, jag tycker nog att de här DN, Expressen, Aftonbladet och liknande, vi ska åka till Miljöpartiet nu. Och så ska ni intervjua de där jävla tomtarna. Och så ska ni säga att ni ska ta, helt enkelt, räkningen som det kommer kosta Stockholms stad om det har hänt någonting där. Och gör ni inte det så ska en åklagare ta hand om det här och starta en förundersökning för vandalism. För det här är vandalisering på hög nivå. Bara för att man studsar och skriker om att vi är större än Sverigedemokraterna. Men det stämmer ju inte. Det är ju det som är det roliga i kråksången. Det stämmer ju inte. För att vara större än ett annat parti så räcker det inte med att du har procentsatsen. Utan procentsatsen bestämmer bara hur många mandat du får. Hur många mandat har MP? Hur många mandat har SD? De har 3. De har 3 mandat var. Alltså är de lika stor. Grattis, Televerket. Än en gång visar miljöpartisterna att de är dumma i huvudet. De klarar inte av att räkna. De vet inte ens hur det ens går till i ett val. Utan de studsar och skriker och gapar. Ja, alltså, det är helt sjukt. Helt jävla sjukt. Och det här, det framställer Expressen som att det här är normaliteten. Ja, ni märker att jag är jävligt less.
Jag är jävligt less. Det enda jag är så fruktansvärt glad över, det är att övriga Europa och EU nu har sagt att nej, nu jävlar räcker det. Nu kastar vi ut det gröna. Det ska bli väldigt intressant att se vad de här kommande parlamentarikerna gör nu. Med mycket och mont och mycket. För att det finns motioner, det finns också möjligheten att riva upp beslut. Och då skulle det vara väldigt intressant att se vad som händer med vissa förordningar till exempel som EU nu har röstat igenom. För att EU i sig kan ju dra tillbaka förordningar. Och vi ser bara då till exempel med veteranbilar eller med det här med återställningslagen till exempel eller sopsorteringslagen. Det är inte säkert att någonting av det där blir av om det är rätt makter som kommer till. Samt att de här makterna inte är så jätteintresserade av att punga ut en massa mångmiljardsbelopp till Ukraina som inte ens är en del av varken EU eller Europa. Så det vore ju väldigt intressant att se vad som händer. Helt enkelt. Spännande tid. Vi hörs.